Historien om hockeyspelaren Magnus Johansson från Linköping är inte bara en historia om en av Östergötlands bästa hockeyspelare någonsin. Det är också en historia om Linköpings hockeyklubbs resa från botten till toppen. Men framförallt är det en berättelse om en spelares resa från en uterink i Sturefors till de stora arenorna. Jag var ju ute och spelade hockey på gatan överallt där man bodde. För det bodde ju flera stycken, så de körde ju alltid hockey som landhockey när det var barmark och när det annat. Så att det var liksom en naturlig del i Sturefors på något vis när vi bodde där, att alla höll på med sånt här. Ja, men det var ju många ungdomar och grabbar och tjejer som var ute och körde på rinken, som vi kallade det i Sturefors där. Och det var alltid is varje vinter, så, och väldigt mycket folk som körde långt in på kvällarna. Man kunde till och med börja i en liten backe och åka lite slalom först, och sen så kom man på att nej, vi gör något annat. Då har man tittat på Stenmark, och sen så gick vi upp på rinken och körde. Och då, liksom, det kunde ju vara, det var ju ett helt gäng som sagt, från födda 68 ner till, många kanske var yngst, 73, jag vet inte, jag är 72. Så, men vi var ett helt gäng, och det var ju fantastiskt kul. Alltså. Man var utomhus all ledig tid, känns det som, och på vintertid så var ju rinken en stor mötesplats för oss som gillar att åka skridskor och spela hockey. Så det var mycket matcher och långa eftermiddagar och kvällar tills våra föräldrar kom och i stort sett fick hämta hem oss för att det var dags för lite mat och sova för att orka upp till skolan dagen efter. Så att många fina minnen. Redan från tidig ålder hade Magnus Johansson talang för bollsporter. En talang som hans pappa Rolf spårar tillbaka till Magnus mamma Elisabeth Johansson. Ja, jo, han har ju sagt det, men när jag växte upp så var det inte så mycket bollspel man gjorde, utan jag bodde i centrala stan. Där gjorde man de aktiviteter som fanns nära. Så jag gick i gymnastikgrupp och sådär, men vi åkte ju skridskor och sånt. Men däremot sen när jag har fått tillfälle liksom, så tycker jag det är ganska kul. Och jag har haft ganska lätt förut då, men jag har ju aldrig tävlat i någon bollidrott. I och med att det fanns inte liksom i våran värld när jag växte upp. Men sen när han började och liksom, när det blev lite mer tävlingsspel i pojklag och sådär. Då tränade de, då hade de ju särskilda skridskor inne i ishallen. De kunde inte använda skridskorna som var här, för de var ju jackade i sandkorn och allt möjligt sånt där. Han fick väl en sån här liten souvenirhockeyklubba innan han kunde gå, som han satt på golvet och slog på pingisbollar med. Så det var väl, han var väl tidigt indoktrinerad, kan jag tänka mig. Hur gammal var han när han började åka skridskor och spela? Ja, 2-årsåldern. 2 år. Ja. Vad det än gällde så ville han alltid vara med. Och han var väldigt tävlingsinriktad. Och skulle alltid vara med och vinna. Och även om det var vi som åkte skidor så skulle han åka först. Och åkte vi skridskor skulle han alltid åka först och göra olika saker. Han var aldrig rädd för någonting, utan ville alltid prova på allting. Ja, jag har alltid varit sporrad av att tävla. Det har varit alltid varit roligare med matchen, med träning, om man säger så. Då när tävlingsmomentet kommer till in. Sen finns det ju oftast tävlingsmoment under träning också. Och jag har ju lärt mig genom åren att ju mer jag kan få in det i träningen, att tävla mot mig själv blir det mycket i träning. Då blir min träning effektivare också, så att det, absolut så har det varit det som har sporrat mig mycket genom karriären. Och har väl lärt mig också genom åren och ta lite motgångar också. Det hade väl kanske lite svårare med när jag var yngre. Då var man en dålig förlorare, det kanske man är fortfarande, men man har lärt sig att inte visa det kanske på samma sätt. Det tog ett tag innan Magnus Johansson något motvilligt började spela som back. I pojkar 73-laget spelade Johansson först som forward med målkänsla.
Magnus var ju väldigt ödmjuk kille. Han pratade inte så mycket men hade glimten i ögat. Bra tekniker, framförallt på klubban då. Skridskoåkningen var väl så där, men efter att prata med Magnus far Rolf så sa jag till honom att se om du kan hitta ett par stabilare skridskor åt grabben, så får du se skillnaden. Och det gjorde han då, det var en jättestor skillnad. Varje mål, han gjorde väldigt mycket mål som center. Varje mål han gjorde så gjorde vi ett litet tuschstreck på hockeyklubban, så det var ganska välfyllt. För han var inte så stark så han slog ju inte av några klubbor. Sen vid tillfälle då, så provades han som back då, och där blev han kvar. Har varit lyckat drag, och det var ju huvudansvarig tränare Robert Svärd då, som tyckte han skulle pröva. Han tog de två duktigaste i laget, de var eller duktigaste, men som var framgångsrika i alla fall, ville han göra till backar så han fick ett bättre försvar. Och det gillade inte Magnus, för han tyckte att då får man ju inte göra några mål. Hans uppfattning var att en back kan aldrig göra mål, men det gick bra. Jag minns ändå att jag ville ju vara med och anfalla, det var det som var det roliga. Men ganska snart så upptäckte jag att man kunde ju vara med och anfalla fast man kom från backposition. Och ibland nästan bättre att komma i andra vågen som back där. Och man fick vara med och producera framåt och med passningar och mål också. Så jag trivs ganska snart bra i den rollen. Och som back fick man ju dessutom lite mer istid också oftast, så att det var inte fel heller. Magnus Johansson var inte direkt spelaren som målades upp som någon stor talang under ungdomsåren. Men ändå stod han där som A-lagsspelare i dåvarande andra divisionen, division 1, 1990. Johansson var då 17 år gammal. Han var en av många spelare från det pojklag med spelare födda 73 som bildade stommen när en ny tränare utifrån ville bringa ordning i klubben, både sportsligt och ekonomiskt. Många av de här gamla hockeyorakelerna i klubben tyckte att 73-laget det var inte så mycket att hoppas på. Men de fick fel faktiskt, för det var många som gick vidare sen. Framförallt då när de var 16, 17, 18 år. Så 1990 så var det en 7-8 man som kom upp i A-truppen när Jim Brithén var tränare här. Skåningen Jim Brithén skulle komma att betyda mycket för LHCs framtid på många plan. Han fick spelare att sälja telefonkataloger för att klubben skulle ta sig ur en tuff ekonomisk sits, och han införde även ett nytt, hårdare sätt att träna på. Det var ju många som tyckte att han körde för hårt med bland annat Magnus då. Och mina bekanta tyckte att han kommer att knäcka honom. Jag pratade med Magnus några gånger. Jag kommer alltid att göra som tränaren säger, sa han då. Och jag tror han hade nytta av det. Jag var ganska spenslig och smal, även om jag inte är någon bjässe nu, så väger jag i alla fall en 10-12 kilo mer nu än vad jag gjorde då. Och jag behövde kanske en annan typ av träning, och jag vet att jag hade specialprogram i styrkelokalen. Och han tog tag i kostbiten också och påpekade, så man blev en mer professionell tack vare att man fick lära sig mycket utav Jim, och det hade jag stor nytta av. Det var inte så många mjuka linjer om man säger så, utan det var antingen eller. Vi gör det här eller så gör vi inte det. Kommer ihåg, man frågade om man fick ledigt någon gång. Ja, det är ju valfritt, sa han. Och om man är 18-19 år så ville man ju gärna ha ett svar om det var okej eller inte. Men jag tror han la grunden till mycket för Linköpingsstil. Det var tufft också. Jim var väldigt principfast i sina beslut, och kanske inte alla beslut kanske inte var rätt heller, men just det där att det blev en attitydförändring, att från att vara en mellanklubb i Sverige som spelade division 1 och division 2, med att ha ambitioner och titta uppåt och kanske till och med mot högsta serien då i Sverige, vilket så kändes nästan folk började fnissa lite när man pratade om att Linköping skulle kunna spela i dåvarande elitserien då. Men från den dagen så jobbade alla runt stenhårt på att det skulle gå
gå uppåt och även om det skulle uppgå ett eller två år så på sikt så hoppas man på att man skulle ta sig hela vägen och det var ett starkt vägskäl där som för föreningen. I två omgångar och totalt fyra säsonger var Jim Brithén tränare i LHC mellan åren 1991 till 1996. Han fick inte bara A-laget att bli ett stabilt division 1-lag utan var också drivande i att sanera ekonomin till en ekonomi man hade kontroll över. Och det i sin tur ledde till att LHC kunde börja locka till sig spelare utanför Östergötland. En av dem, en 22-årig talang från Lilla Hofors i Gästrikland vid namn Ulf Söderström. Vi hade några unga killar som var väldigt hungriga. Jag var en av dem, precis som Magnus. Vi gick till gymmet varje dag och så vidare. Det var väl inte alla division 1-spelare som gjorde det på den tiden. Pierre Ivarsson var en av killarna från gänget som brukade hänga ihop i Sturefors som barn. Som hockeyspelare var han en talang som tidigt snappades upp av elitserielaget Västerås där han fick spela med en viss Niklas Lidström. Senare spelade han även i Örebro men bestämde sig inför säsongen 96-97 att flytta hem till Linköping igen. Som flytthjälp fick han Magnus Johansson. När jag skulle flytta hem igen så kom ju Mange upp till Örebro där jag bodde då och skulle flytta hem. Kom en liten, liten större eller mindre lastbil och kom upp med den. Och sen så hade jag en sambo och lite andra prylar och hade rätt så mycket grejer. Och det där lyfte ner sängen och bokhyllan så är den full. Liksom. Så att vi fick hyra en bil till så att Mange han fick hjälpa mig med det. Så jobbar man ju förut. Killarna kom och hämtade dem som flyttade hit. Det var så det fungerade. Jag var ju även och hjälpte Ulf Söderström att flytta ner. Och det var från Hofors så det var ju lite längre. Örebro var ju nära så det tog mig över dem bara. Men det som Pierre säger, det var så här man gjorde då? Klubben hade ju inga möjligheter att liksom hyra in flyttfirmor och så. Det fanns ingen ekonomi för det utan... Det hängde mycket på att killarna i laget hjälpte till och vi hade väl lite av den kulturen också i föreningen att vi ville välkomna de nya killarna. På så sätt lärde man känna dem ganska snabbt. Gör man har flytt ihop så då får man lite att lära känna varandra på ett ganska bra sätt direkt. Året efter att Johansson flyttat Pierre Ivarsson till Linköping var det dags att flytta ner en ny tränare till Stångebrohallen. Inför säsongen 96-97 ersattes tränaren Jim Brithén av en etablerad tränare, Tommy Bostedt. Idag landslagschef för Tre Kronor. Ja, alltså huvudanledningen till att jag hamnade i LHC är att jag kände Erkki Saarema sedan tidigare. Jag hade jobbat med Erkki, han spelade i Djurgårdens juniorlag en säsong. Så att det var ju faktiskt han, när mitt kontrakt med Djurgårdens IF gick ut så var det, eller var på väg att gå ut så var det Erkki som ringde mig och frågade om jag var intresserad. Det kändes lite grann som att det var en undervärderad aktie med mycket substans i, va? Om man är intresserad av ekonomi va? Så kan man göra den jämförelsen. Det kändes som att det fanns mycket mer att ta ur den här gruppen människor än vad som hade kommit sen tidigare. Väldigt duktig, en av de bästa coacher jag har haft i alla fall. Vi yngre hade väl lite svårare då för att han var ju väldigt noga. Liksom, varje pass skulle sitta på bladet och det skulle noga in i minsta detalj. Han kom ifrån och liksom varit med i elitserien och hade de preferenserna, vad som gällde och vad som var viktigt för att det skulle gå bra. I början kändes det jätteovant, liksom att man var nästan nervös för att slå en passning kanske för att den skulle gå fel. Men han var ju så mån om att man kunde slå en pass bara man fokuserade. Liksom, det var ju inte så att vi inte kunde slå en passning. Sen, det var ju en fokuseringssak i och för sig som man hade med sig från honom sen. Vi började spela bra och slog många väletablerade lag. Det var väl till och med... Det var Björklöven och de här välkända lagen på den tiden som vi började slå. Så då kände man att fasiken, det kanske kan bli någonting av både en själv, LHC. Framförallt Magnus som försvann sen efter det. Då såg man ju Mange att hans skridskoåkningen flöt och hans självförtroende växte.
något oerhört just det året Boset kom. Så att, framförallt som en offensiv spelare i powerplay när han spelade med Mike och Uffe och Nille och jag tror Erki var med den. Det var en superfemma liksom, så att de spelade fantastiskt bra ihop och då såg man, Mange var ju här före då. Så att, och mycket riktigt så Boset tog ju med honom då till Frölunda och det gjorde han ju alldeles rätt i. Och på den vägen är det, han har ju bara stegrat Mange där. Dels hade vi växt till med kanske lite grann också, ganska sent utvecklad, även om jag kom med tidigt i A-laget så rent kroppsligt och var rätt sen och där har jag hunnit i alla fall komma en bit över 20 i ålder och vuxit lite grann och blivit lite stabilare i kroppen och kunnat ta för mig lite mer och så det var väl en kombination av många saker, dels att laget spelade bra och jag fick spela med fantastiska spelare och Tommy hjälpte givetvis till mycket också. Med Tommy Bostedt som tränare slutade Linköping i toppen av Division 1 säsongen 96-97. Men det blev också stockholmarens enda säsong som tränare i klubben innan han drog vidare till elitserielaget Frölunda. Två LHC-spelare fick följa med. Forwarden Mattias Nilema och en då 24-årig Magnus Johansson. Jag såg direkt när vi spelade innebandy, vilket man gör rätt ofta på sommaren i ishockey, att han hade någonting extra. Han såg spelare som ingen annan såg med sina passningar. Han såg varianter i taktiska varianter i innebanden som inte andra ser. Ungefär som Peter Forsberg brukar hitta spelare som ingen ser med sina passningar. Så den förmågan hade Mange också. Han har ju aldrig varit sån där som har framhållit sig själv på något vis. Utan han har liksom varit med i gänget bara då. Att det var det först då som man funderade på hur ska det gå egentligen. Wow, de ska få två stycken. Nilema och Magnus här skulle få spela elitserien. Det var ju jättestort från Linköping då som hade etablerat sig i Division 1 ändå och på väg uppåt. Men ändå att två killar från oss skulle få spela elitserien i Frölunda. Och, ja, det var ju riktigt stort. Men ja, Mange var ju duktig givetvis redan då med i powerplay och de bitarna och spelskicklig. Så att det var nog det boostet så, tror jag. Var det extra häftigt där att en kille ur Stureforsgänget skulle upp och lira? Ja, jo, men givetvis. Alltså, på någon sätt fanns det inte omöjligt att få spela i elitserien. Och ha någon från Linköping. Så, vi hade ju någon Daniel Karlsson som hade spelat, men han hade gått via Djurgården där och varit spelat lite där, men just att de vart handplockade från att spela i Linköping sen direkt i Frölunda där då. Det var lite stort. Samtidigt så tar det ju alltid emot med att ta med spelare, men då, på den tiden så var det ju inte en konkurrent egentligen Frölunda. Frölunda låg ju högre upp och hade ju bättre förutsättningar och så vidare, så att jag kände att Mange var värd att få spela i den högsta serien, för då kände jag att det kommer bli en landslagsspelare av honom. Och han gick ju rakt in i första backparet tillsammans med Stefan Larsson i Frölunda och var ju en av de två bästa backarna i Frölunda redan första säsongen han spelade i Frölunda. När han skulle åka till Frölunda så sa jag, du får lov att tänka, där nere kommer du inte att kunna arbeta. Då arbetade han på korren faktiskt. Och jag sa, du måste lägga ihop det du tjänar på korren med det du får från hockeyn. Jag kommer ihåg då att det var ungefär, om man la ihop det så var det 22 000 i månaden. Du måste ju ha det för att överhuvudtaget flytta ner så att du inte får försämrade villkor när du ska leva och bo. Det hade han med sig. När han kom hem då, och då hade han ju tackat ja. Och då sa jag, hur gick det med förhandlingar? Nej, det blev inga förhandlingar. Så de bjöd 30 000 och det sa jag okej till. Kontraktet Mange hade första året i Frölunda, det var en bättre deal för Frölunda än bra för Mange. Jag tror varken Frölunda eller Mange förstod Manges kapacitet riktigt. Men det tror jag Mange tog igen senare när han blev landslagsman och så vidare. Det hade gått 22 år sedan Magnus Johansson tagit sina första skär på uterinken i Sturefors. Från säsongen 97-98 hette hans hemmarink Skandinavium i Göteborg. En ny omgivning i en ny stad, långt bort från tryggheten i Östergötland.
Man var aldrig orolig för honom, för han var aldrig rädd för nya grejer, utan han, från det han var liten så hängde han med kompisar och till deras farmor eller mormor eller sommarstugor eller vad som helst. Han var aldrig orolig för nya miljöer, så det hade man inga problem med. Utan... Ja, han var ju ganska vuxen när han åkte till Göteborg också. Han hade ju med sig sin sambo. Nej, så det var man aldrig orolig för, utan man visste liksom att han gör alltid sitt bästa och räcker det så är det ju bra. Mange har ju ett jämnt humör och ett jämnt uppträdande, och jag tror också det beror på att han kommer från väldigt stabila familjeförhållanden med mamma och pappa och syskon och sådär, va, som är uppväxta i en sån där klassisk svensk idrottsmiljö med sunda och goda värderingar, så att han var nog inte speciellt nervös, jag tror, och sen var nog inte speciellt uppvarvad för det där heller, utan han gick in och spelade sitt spel på ett lugnt sätt, och det gjorde att det gick ju bra från första matchen för Mange i Göteborg då. Under tiden som Magnus Johansson gjorde sig hemmastad i Göteborg blev LHC ett lag att räkna med i division 1, och säsongen 98-99 tog man också klivet upp i elitserien. För första gången skulle Magnus Johansson få möta laget i sitt hjärta i en motståndartröja. Jag tyckte det var jobbigt eftersom jag hade trivs bra och i LHC och hade väl inte tänkt riktigt att det skulle bli en konkurrent som det blev då. Han sa inte så mycket om det, men jag är ganska övertygad och tyckte mig se på honom på den tiden att det var rätt tufft att möta LHC. Med tanke på alla känslor och allting som fanns med. Man kände ju Mange så bra utan och innan. Och samtidigt var det, jag tror det var ju första säsongen för de flesta i vårt lag i elitserien. Och jag var väldigt fokuserad när jag skulle ut på de matcher. Och liksom man går i korridoren på väg ut. Liksom, så kände man någon liten lätt krubba rakt över vaden. Där, och så fick man något fint garv från Mange där. Ja, men det är liksom det. Sådana grejer, man kommer ihåg lite så här små detaljer. Sen när matchen är igång så kommer man inte ihåg så jättemycket mer än att man har full koll med sig själv. Då. Ja, det var ju lite speciellt. För man ville ju hela tiden att det skulle gå bra för Magnus. Men samtidigt ville vi att det skulle gå bra för LHC. Så vi hoppades helst att det skulle bli LHC som vann. Men att Magnus skulle bli matchens lirare för Frölunda ungefär så. Det var väldigt spända. När han kom och spelade som motståndare mot Linköping första gången. För vi vet ju att vi har en väldigt kritisk hemmagrupp, alltså White Lions och sådär. Men vi blev faktiskt positivt överraskade för att de applåderade honom. Ja, det var väldigt speciellt, för man tänkte liksom nu kommer någonting att han har lämnat dem. Men det var faktiskt väldigt kul att de... ändå hejade på honom och applåderade honom, fast han kom i motståndarlaget. Så det var liksom deras i alla fall på något vis. Det var, kändes säkert lite speciellt att komma ut på isen som motståndare, det tror jag. Jag har spelat en hel del stora matcher inom karriären. VM-final, jag har spelat OS. Men jag kan lova att jag inte en enda gång har varit i närheten så nervös som jag var den matchen. Innan matchen skulle börja, när jag stod... Jag stod och väntade på att matchen skulle starta. Jag blev nästan så där, började chippa efter annan det var otroligt nervös eller överväldigande och olika känslor så där. Sen när väl spelet kommer igång och så, då blir det en annan sak. Men just från att vi kom hit till Storbrohallen ungefär 2 timmar innan match och tills att pucken släpptes där. Det var otroligt mycket känslor som kom upp inom mig. Och
Det var, det, jag kan komma ihåg än idag, alltså känslan. Alltså, och, för jag har inte varit så, som jag sa, inte så nervös någon gång i hela mitt liv efter det. Eleganten från CSKA Moskva går runt Daniel Karlsson hur lätt som helst. LHC lyckades inte hålla sig kvar i elitserien efter sin första säsong, men tog sig tillbaka direkt igen. För Magnus Johansson hade karriären börjat ta fart. Han togs ut i Tre Kronor för första gången 1999 och var sedan även med under VM 2002 på hemmaplan i Göteborg. I Skandinavien dessutom så var min hemmaarena. Vi satt till och med vi lånade Frölundas omklädningsrum där, och jag satt på min vanliga plats under VM, så det var en trygghet. Och jag hade min bostad på gångavstånd från Skandinavien, och även om vi bodde med laget på hotell där, så kunde jag gå hem om jag hade glömt några eller behövde några mer kalsonger eller något, så kunde jag gå hem och hämta det. Men det kändes väl då som vi kunde ha gått längre. Vi spelade ut Slovaken i semifinalen tycker jag, men deras målvakt spelade fantastiskt den turneringen, och han höll dessutom nollan där i straffläggningen. Jag fick möjlighet att lägga en straff dessutom, men så de slog ut oss på straffar där, och som tur är så lyckades vi ta bronspengarna i alla fall mot Finland, och så det blev i alla fall en skön avslutning på turneringen. Säsongen därpå, 2002-2003, blev hans sista säsong i Frölunda, men han avslutade med stil. Frölunda hade inte vunnit SM-guld sedan 1965, men nu, tillsammans med lagkamrater som Niklas Andersson, Ronny Sundin och en ung Henrik Lundqvist, skulle det jublas igen på västkusten. Ja, vi hade ju väldigt bra lag överlag tycker jag. Vi hade bra mix mellan unga och gamla, och Mange var igen då en bidragande orsak där. Han hade en väldigt bra säsong också, men vi lyfte varandra, och jag tyckte att många av oss äldre kanske också bidrog på ett bra sätt. Vi var väldigt träningsvilliga hela gänget och drog med oss de yngre också. Då höll vi på Frölunda, gjorde vi. Då var vi ju nere i Göteborg och så flera matcherna också. Så det var ju jättekul faktiskt. Att, man vet ju hur mycket arbete som ligger bakom hos varenda spelare egentligen. Alltså, för det, ingenting får man ju gratis. Och det var jättekul alltså att han fick vara med om det. Det är ju en dröm. För en annan är det ju en dröm ända sedan man var liten. Liksom, och bara få spela i Frölunda när man har varit och kollat på dem och sådär. Och sen att få vara med och vinna för mig själv då, och vara i sin hemstad och vinna. Det är få förunnat. Och det var en av de häftigaste upplevelserna i min hockeykarriär i alla fall. Fantastiska spelare på alla positioner. Vi hade liksom två landslagsmålvakter. Vi hade Henrik Lundqvist och Fredrik Norrena som stod i hälften, två matcher var tror jag, i finalen mot Färjestad till exempel. Och även otroligt roligt vid sidan av hockey. Vi gav varandra energi, och vi hade en ledare där i Conny Evensson som fick gruppen att må otroligt bra. Så det, man behöver det, för det är en otroligt tuff konkurrens för att ta guldet. Så det året så hade vi allt där, så att det blev ett fantastiskt avslut för mig. Det var redan klart innan slutspelet började att jag skulle lämna efter säsongen, så det blev ju, ja, man kunde inte önska sig bättre avslut där. Återkomsten till LHC fick däremot vänta ett år. Först väntade ett år som utlandsproffs i Schweiz och klubben Langnau. Det var ingen som ville säga att han skulle försvinna, men samtidigt är det ju så en hockeykarriär ser ut. Får man möjligheterna och vidga sina vyer och få chansen, så man förstår ju det också samtidigt. Men absolut så hade vi hellre sett han kvar. Han hade ju Conny Evensson som tränare nere i Göteborg då, det år när de tog SM. Och Conny tyckte jag... Magnus tyckte väldigt bra om Conny som tränare, och Conny
sa till Magnus att han tyckte att han skulle ta den chansen för att det är ett väldigt trevligt land. Det var ett väldigt stort steg för mig att få flytta till Göteborg bara. Och känslan att få bo i ett annat land, det kittlade lite grann också. Men det är klart att LHC hade tagit steget upp i högsta serien fanns ju där i bakhuvudet också. Och det är klart att jag tänkte kanske skulle se om jag kunde komma hem direkt och spela. Men samtidigt så tänkte jag hela tiden att Linköping, det har alltid varit hemma för mig. Och jag trott att jag kommer att återvända. Och den dagen jag återvänder så har jag tänkt att då är det nog för gott. Så då kan det vara bra att se någonting annat på vägen. Så absolut så såg jag Schweiz som ett äventyr som skulle inte vara någon längre tid. Det hade jag nog inte tänkt. Säsongen 2004-2005 blev säsongen då kapten Johansson återvände till moderklubben. Mycket hade hänt under tiden och den här säsongen hade LHC dessutom plockat in några NHL-lockoutade spelare. Men en del spelare från åren i Division 1 fanns fortfarande kvar. Det var riktigt många för många, speciellt i förening och så, att han kom tillbaka hem som man säger, liksom varit ute och fart men ändå väl valde att komma till Linköping. Det var nog införstådd med att det hade ändrat sig mycket. Så att det var säkert jättekul att få komma tillbaka då och spela. Nej, det var ju väldigt bra då att även Uffe Söderström kom ju tillbaka då till LHC och Magnus och Uffe har ju spelat mycket ihop även om de inte... Det har ju Tommy Bostedt sagt efteråt. Det var ju synd att jag inte tog Uffe också. Då kom jag och Magnus tillbaka 2004 där och vi pratade med varandra innan vi bestämde oss för att komma tillbaka och spela här också. Så det... Med Magnus Johansson och Ulf Söderström tillbaka i laget blev LHC ett lag att räkna med. Två år senare skulle klubben få spela sin första SM-final någonsin. Men för Johanssons del kom en annan milstolpe i karriären redan säsongen innan den första SM-finalen. När han tillsammans med bland andra LHC-kompisarna Fredrik Envall och Tony Mortensson var med i det Tre Kronor som vann VM-guld i Riga 2006. Jag har ju följt Tre Kronor så mycket när jag växte upp och tittat på VM-turneringar. Och jag minns när vi vann VM-guld 87 där, hur jag följde det och hur glad jag var då. Så man kunde ändå på något sätt känna sig stolt över att man har hjälpt svenska folket att ta ett VM-guld. Och det kändes stort. Och jag tycker det är väldigt svårt att värdera saker i karriären, men det kändes otroligt stort och en väldigt stor glädje också i att få med om det. Där uppe står jag där bakom och gör... Det där står Janne Karlsson. Jag sätter upp handen bakom honom där. Men var är Mange då? Där är Mange, just det. Det spelar som ingen roll vad han har blivit nedsläppt. Om det har varit Division 1 eller Allsvenskan eller Elitserien eller landslaget. Så spelar han sitt spel fullt ut ändå. Man ser egentligen ingen skillnad om det är Division 1 eller om det är de bästa i världen han möter. Han dominerar med passningar och full kontroll på sitt spel oavsett var han är någonstans. Knappa året senare var det dags att skriva historia igen för kapten Johansson när han var med och spelade LHC till klubbens första SM-final. En historisk tid för alla i klubben, men än mer känslosam för människor i och omkring klubben som varit med sedan de där ekonomiskt tuffa åren 15 år tidigare. Som lagledaren i P73-laget Roger Sedbro sedermera matchspiker på LHCs hemmamatcher sedan åren i Division 1. Ja, det var ju fantastiskt. Det var ju inget som man hade kanske med i målbilden liksom, fast man trodde på laget väldigt mycket och alltid gjort. Men det var en enorm upplevelse. Det var ju ganska exakt 10 år sedan Bostedt var sen första gången där. Och det var ju då det här väcktes med att LHC kunde bli ett elitlag. 10 år senare så var vi ju också i SM-final. Jag tycker det är fantastiskt. Det är ju helt surrealistiskt egentligen. Jag tror inte de själva riktigt förstår det. De som har varit med på hela den här resan med topplag i SHL och elitserien och allt där. Från att vara en relativ nykomling då, som vi var då i mitten på 90-talet i Allsvenskan. Men det blev inget SM-guld för LHC. Modo avgjorde finalserien i Cloetta Center och fick guldjubla. Medan LHC fick torka sina silvertårar. Och helt enorma scener 1979 och nu
2000. Linköping har gjort en fantastisk resa från att ha varit utdömda och egentligen slogs och klarade sig undan kvalserien och gjort en otroligt bra resa. Sen att gratulera svenska mästarna var ju ganska tungt då. Men man är professionell i de lägena, så det fick man ta då. Vi var väldigt nära också att vinna alltihopa och det svider än idag. För att vi var inte sämre än Modo då som vann, så vi kunde ha gått hur som helst. Jag känner ändå en glädje över den resan vi gjorde den här säsongen och slog ut bra lag på vägen och verkligen satte Linköping på hockeykartan på riktigt. Det är ganska härligt när det bara är två lag i Sverige egentligen som spelar hockey fortfarande och allt fokus här på två städer. Det var man fick nästan liksom nypa sig lite i armen för att förstå att Linköping var med i SM-final i ishockey. Det var stort. Linköping har gjort en säsong värd att respektera på alla sätt. Säsongen därpå skulle LHC återigen få spela SM-final, men då fanns inte Magnus Johansson med i truppen. 34 år gammal hade han tagit chansen att försöka slå sig in i världens bästa hockeyliga, NHL. Han har aldrig känt sig gammal heller, utan han brinner så för att spela hockey och tycker det är så kul. Så han skulle aldrig ens fundera på tanken om han är för gammal, utan varje gång han får en chans så tar han den för att han tycker det är så roligt. Och försöka göra det bästa av det. Det är klart att det var speciellt att komma över som 34-åring. Och helt okänd också såklart på andra sidan. Och jag såg väl kanske inte lastgammal ut i mitt utseende heller. Så många trodde att jag var en ung spelare som inte känner till mig alls. För jag kom in som vilken spelare som helst. Jag hade ju ingen given plats på något sätt i laget, utan det var ju redan 5-6 backplatser stort sett som var klara. Och jag hade tvåvägskontrakt, så det var ju 15 backar där på campen som skulle fightas om. Och säga att det var då 10 som skulle fightas om en två platser då, något sånt. Och jag fanns inte med i några sådana här information till press och sådär, utan det var... Men jag, när man är i den åldern så man var ganska avslappnad då i den situationen. Det var ju liksom inte liv eller död för mig. Det var ju liksom som en bonuschans egentligen att få spela där. Jag hade ju liksom passerat 30 klart där och de flesta brukar ju runda upp karriären då. Och få chansen att ens vara med på campen där kändes ju otroligt inspirerande, samtidigt som jag kände att ja, det är klart jag ville visa dem att det var jag som skulle ha platsen. Jag var inte där för att få semester, utan jag ville verkligen ta en plats. Korrens hockeyreporter Per Bergsten och fotografen Jeppe Gustafsson följde Magnus Johanssons väg från rookie-läger med Chicago Blackhawks till en fast plats i världens bästa hockeyliga. Vi visste ju inte med 100% att han skulle få spela. Det fanns ju fortfarande risk att Magnus skulle hamna i farmalaget. Även om man nog kände att han låg bra till och... Ja, det var väl den magkänsla vi hade innan vi åkte. Det är klart att det var häftigt. En Linköpingskille i världens bästa hockeyliga, det är klart att det var häftigt. Och man har ju, Magnus, han var 34 år tror jag då, så att han väntade ganska länge på sitt stora genombrott. Och han hade väntat länge på att få chansen och nu fick han den. Kane chases down. With a slot, one time Johansson scores! Det blev bara en säsong i Nordamerika för Magnus Johansson. Först i Chicago Blackhawks och sen i Florida Panthers dit han blev bortbytt. Efter ett lyckat VM i Kanada nappade han på anbud från nystartade ryska superligan KHL. Atlant utanför Moskva blev ny klubbadress på lån från LHC som han skrivit kontrakt med dessförinnan. Han hade kontrakt med LHC, så var det inte säkert att de ville att han skulle åka. Men han fick förhandla sig fri och jag tror att det gick ut över hans egen ersättning, för de var ju tvungna att betala LHC-pengar för att han skulle få spela i Ryssland. Magnus Johansson. Magnus Johansson blev ett aktat namn även i Ryssland med 7 mål och 27 assist som bidrog till att Atlant blev säsongens överraskning i ligan. När säsongen var över hade Johansson spelat slutspel med sitt Atlant och dessutom blivit uttagen till den prestigefyllda All-Star-match som ägde rum på Röda torget i Moskva.
ett ryskt lag och alla som var så att säga invandrare som var utländska spelare i Ryssland mötte ett lag med bara ryssar på Röda torget. Och det var ju i det här laget som Magnus spelade i, det var ju den här, vad heter han, tjecken? Jäger. Som var, det var lag Jäger då, och där var Magnus med och spelade. Det var ju oerhört intressant. Det var någon av de här andra svenska stjärnorna som man säger, de kom inte med i det laget, men Magnus han var med där. Jag tror att Mårtensson var med där. Men inte Weinhandel var inte med. Fantastisk hockey tycker jag. Det var en annorlunda hockey mot USA. Och mer öppen, mer teknisk hockey. Och kanske en hockey som passade mig ännu bättre då, kan man tycka. Och vi hade ju stora framgångar med laget där. Så då underlättade det lite grann när det fungerar. För mig med hockeyn då blir man ju såklart ännu mer respekterad också i laget och får en lättare tillvaro och en lite mer avslappnad förhållande till tränaren kanske. Just. Varför, som du säger, du blev ju väldigt respekterad både i Atlanten och i hela KHL. Varför blev du bara ett år? Jag hade som sagt ett kontrakt med LHC som låg kvar från att jag gick då till NHL och när jag då ville spela i Ryssland ett år efter NHL där så ägde ju Linköping mina rättigheter och det blev en förhandling där och i slutet så bestämde vi i stort sett att jag skulle göra ett år och sen komma tillbaka. Det låg liksom i överenskommelsen och jag kände att det ville jag stå upp för också och komma tillbaka som vi hade sagt. Det är klart att jag hade kunnat stanna där kanske och gjort en ny förhandling med Linköping. Men samtidigt så jag kände att jag kanske inte har så många år kvar att spela. Jag ville verkligen spela i Linköping några år när jag kände att jag verkligen kunde prestera fortfarande. Det blev en säsong i Ryssland. Säsongen 2009-2010 var han tillbaka i LHC-dressen och där borde ju rimligtvis Magnus Johanssons största hockeyögonblick varit förbi. Han var 36 år, hade hunnit med det mesta i hockeyväg redan med SM-guld, VM-guld och spel i världens två bästa ligor. Men så togs han som enda elitserieback ut i det stjärnspäckade svenska landslag som åkte till de olympiska spelen i Vancouver, Kanada 2010. Det var ju en jättestor grej och det var ju jättekul. Det tyckte ju både Magnus och vi var jätteroligt. För att det är ju som sagt inte så många som förunnas och får väl följa med just från elitserien eller SHL som det heter nu. Så att... Men vad tråkigt tycker jag för han fick spela för lite. Nej men han tyckte det var kul för han var ju med även på invigningen. Och det var ju väldigt mäktigt tyckte han att få vara med där och vara en del av det. För att han är ju väldigt idrottsintresserad. Ja, invigningen är ett otroligt starkt minne. Det var ganska lång väntan. Man fick sitta och vänta, men när man väl fick komma in och marschera in och gå med svenska truppen och komma in. Och jag har sett många OS-invigningar genom åren och suttit och tittat och tyckte det var roligt att se svenska. Och få gå där mitt i den här stora arenan och med alla världens länder som kommer och gemensamt skapar den här... gemensamma känslan inför det här stora mästerskapet och bra uppträdande med bland annat Brian Adams som var där som var en liten ungdomsidol för mig faktiskt när jag växte upp och lyssnade mycket på honom att han var där och han är ju stor i Kanada där och att han sjöng på invigningen det var otroligt starka känslor just under invigningen det kanske det som har etsat sig fast mest. Det blev aldrig någon OS-medalj i Vancouver för Johansson. Och inte heller skulle det bli något SM-guld med moderklubben LHC de efterföljande sex säsongerna som aktiv. Däremot så blev det över 1000 matcher på seniornivå inom svensk hockey, 45 NHL-matcher, 53 matcher i KHL och närmare 300 landskamper. Lägg där till individuella utmärkelser som guldpucken, priset till Sveriges bästa hockeyspelare. En
hockeyresa som började i Sturefors för nästan 40 år sedan har nått vägs ände, i alla fall som spelare. Otroligt att det kan gå så bra för en spelare. Och det är med glädje som man känner Magnus Johansson. Ja, det är en fantastisk person. Han är lugn och sansad, en riktig familjefar, en sån riktig svärmorsdröm tror man kan säga. Och det är kul när sådana lyckas så bra som han har gjort också. Det blir extra kul när det är sådana bra människor också vid sidan om. Ja, vi är stolta över att ha... Ja, vi är stolta över alla våra barn, men just i hans fall, han är vårt äldsta barn, men är fortfarande den som är yngst när det gäller att kunna hålla på med idrott. Va? Vi tycker det är jättekul att han har gått, att det går så bra för honom. Men när vi träffas allihopa så pratar vi aldrig, nästan aldrig hockey. Utan då är vi ju som vilken familj som helst och alla liksom är ju på samma plan. Så att, och det är så kul för att han har ju inte ändrat sig själv, utan han är ju samma Magnus som han alltid har varit. Vi har ju kamperat ihop några säsonger och det får jag ju säga att du är ju en av de bästa och skickligaste spelarna som jag har jobbat ihop med och dessutom en av de mest trivsamma människorna som jag har jobbat ihop med i ishockeyn. Jag vet ju inte hur gammal du är nu när du har lagt av. Det är 40, 41, 42, 43, 49. Ja. Men du har varit en fantastisk kompis. På is, utanför is, och jag hoppas att vi kommer ta många golfrundor till under våra liv. Jag har ju läst i någon artikel att du hade mig som förebild när jag var liten, när vi var små. Så att, men jag får säga det att jag har väl dig som förebild nu. Kram på dig. Det är otroligt många fina minnen såklart. Runt om alla spelare man fått lära känna och deras familjer runt om. Idrott överhuvudtaget och ishockey i mitt fall är ju en fantastisk mötespunkt och fin skola på något sätt för livet. Jag tänker alltid på det här på ungdomar som håller på med idrott. Hur bra det är tror jag för dem. De har rolig fritid. Det är bra hälsosamt att röra på sig och dessutom få ett starkt nätverk och mycket kompisar för framtiden. Så, idrotten ligger ju otroligt varmt om mitt hjärta och att jag har fått hålla på så här länge är ju, det är otroligt ödmjuk och tacksam för bara. Och, ja, jag är bara glad att jag fått göra det. Thank you.